Utan namnfrågan på revyblå kan man gå in på krogen för det blir en stund. Sitta där och chatta om det går runt. Eller ska man bara hemma bara rediga kväll? Sitta tyst och spira och vara för sig själv. Kan man gå över torget när man ska hem? Eller bort springa, springa som en liten rem? Kan man gå igenom parken utan att vara skraj? Men hej, möta natten i sin blommiga kavaj. Eller ska man bara hemma på en heliga kväll? Tänk att finns och styra och ha det för sig. Vi lever rik. Kan man inte få känna sig lugn och fri? Kan man inte få unna sig lite kul? Bara ha det bra, fast utan strul. Eller ska man bara hemma bara rediga kväll? Sitta tyst och spira och vara för sig själv. Den här och kalla frihet. Den här och kalla rätt. Den här och kalla frihet. Vi tar sista låten nu. Och då kommer vi få höra Leif Olsson spela munspel. Ja, den heter Traffic. Jag är en kultgitarrist. Han gjorde den här, kan det vara 73? Sådär. Och det handlar om... 6-4. Vad säger du? Nej. Ja, hur som haver. En för oss väldigt okänd företeelse, nämligen att smuggla folk över en gräns. Ja.
Carmen till. Det är bra det, Anke. Och sen läste jag en 5 centimeter hög liten notis i DN, kan det vara 2001? Sådär. Att varje år så flöt i land lika många döda västafrikaner på Kanarieöarna som gick under i Estonia-katastrofen. Varje år, år efter år efter år efter år. Ja, det var ju inte så upplyftande. Men då skrev jag den här texten som heter Traffic. Dina judar kanske passar in
bättre i någon annan. Men om du vill, då kör jag. En fabrikschef i södra Holland blev en handläck vid Tysklands gräns. Och inte vet du vem det är som du gör rik. Och att han inte bryr sig när du blir rik. Bara du ger mig allt du inte blir rika kväll, men det var hemskt trevligt att ha er här. Fantastiskt. Tack så mycket. Det finns ju sådana där tröjor där också, både tjej och kill liksom. Och det finns också skivor där också. 150 spänn för tröjor och 100 för skivorna. Historia. Elda behövs, det är helt naturligt när det är påsk. Ja, det är så, det är, så har vi alltid gjort hemma. Ja. Ja. Vill du ha historien alltså? Lite grann. Lite grann, ja. Det var så här att det var en hönsfarmare som skulle inte stanna och försälja sina höns. Och det här var på tiden när man körde bil med gengas. Så han hade tagit en säck med ved för säkerhets skull för att fylla på aggregatet på vägen dit till stan. Och sen så hade han en likadan säck med höns. Och inte levande? Nej. De var döda. Ska vi sälja dem svart på restaurang? Ja, så var det. Och men de blev svarta ändå. De blev brända. Och så var det en kompis till den här mannen som hette Apple som hörde av sig till Falukuriren. Och så, nu har det otroliga hänt. Nu har Arthur eldat med höns. Så simpelt var det. Tackar. Men du får ju berätta. Det var också ett talesätt på något vis hur det var när i Håsjö där vi växte upp och började spela. Vad säger du? Vad tänkte du då? Nej, men jag tänkte där när ni spelade och det stod en liten man. Ja, just det. På Folkets hus, en av våra första spelningar efter namnet, så då stod en gubbe och hängde. Han kanske inte var så gammal, han kanske var ungefär som vi är nu. Så att en yngre egentlig man var han. Och han var inte dugg intresserad av musik i alla fall. Men så han bara väntade på att vi skulle ta paus. Så kom han i pausen och sa, tack grabbar, ni tog namnet efter mig. Sen gick han, sen har vi inte sett honom. Sen hördes det historier från vaktmästarna på en skola som jag jobbar och alla tokiga upptåg när Arthur hade gått. Men vi ska inte ta dem nu. Men han var en fantastisk person. Men han eldade med höns. Det här är skiva. Det var jättekul att vara med. Tack så mycket.